Ja, Ante Björkebaum, målskytt. 3-0 mot Akropolis. Vad säger du om matchen? Jo, alltså vi börjar jättebra och så får vi 1-0 väldigt tidigt. Det är solklar straff och sätter den och sen... Nej, men jag tycker att alltså, vi spelar bra, men på 2-0 gör vi också hyfsat tidigt och sen kontrollerar matchen. Sen det andra, då kommer vi ut och det är lite sämre. Men då får vi 3-0 rätt läge också och sen känns det som att vi bara stänger matchen. Poängterade det där 3-0-målet. Så. Nej, men det är det stora hela så var det godkänt. Ja, två straffar. Det var du som drog på er båda, va? Ja, det stämmer. Ja, vad säger de om dem då? Var de korrekta båda två? Första är jättesolklar tycker jag. Och, kan jag berätta om situationen? Ja, det är väl är det Linus som slår in det till mig tror jag. Så kommer jag före mittbacken och sen så, ja, han klänger och sen är det solklar straff tycker jag. Om inte rött kort eller nej då, men... Och sen andra, det vet jag inte, jag får en djupledsboll av Ian. Och duell med målvakten. Och jag vet att det är först på bollen, men sen... Om han är på den, de skriker att det inte är straff, men jag vet inte. Det kändes som straff i min situation. Ja, du gjorde ett mål också. Ja, precis. Vad var det då? Vem var det? Jo, det var Dalil. Som kom ner, förlängda mållinjen och så slog han in den. Och, ja, får bara hoppa höger än mittbacken. Ja. Som du brukar göra. Ja, exakt. Nej, men det var bra. Alltid kul att göra mål. Ja, men ja, som du säger, ni kommer ut i andra halvlek och Akropolis tar över lite. Ja, vad är det som händer där? Ja, alltså, jag vet, vi snackar om ju alltid att vi ska bibehålla och köra på. Men sen, de får väl, jag vet inte om det är någon långboll och någon hörna direkt. Och sen får de lite energi och ja, vi tappar väl luna lite. Men sen, som tur är så får vi 3-0 och då kommer vi tillbaka lite. Men sen, vi bara, ja, vi kontrollerar det bara. De får spela bollen, men vi har ju kontroll över matchen tycker jag. Så, nej, det känns ganska tryggt. Ja, Eskilstuna City hemma nästa helg. Vad säger du om det? Ja, det, vi har ju fått stryk. Två gånger rad nu tror jag. Både försäsongen och borta. Så allt annat än 3 poäng är ju underkänt. Så nej, men det ska vi väl ta om vi har vårt. Om vi fortsätter. Vi är i bra form nu. Så. Bra. Bra. Tack.